Nu ska du prata om det här med konstgjorda sötningsmedel. Det kan nämligen öka risken för ohälsa. Det visar en ny studie som presenterats i den vetenskapliga tidskriften Nature. Forskningen visar att medlen förändrar bakteriefloran i tarmen och leder till nedsatt glukostolerans och förhöjda blodsockervärden. Det är en känd riskfaktor förut för diabetes 2. Ja, det låter ju värdelöst, gör det. Och vi har med oss professor Nils Gunnar Ihlbäck på Livsmedelsverket i detta ämne. God morgon. Ja, god morgon. Hur reagerar du på den här studien? Ja, man kan säga så här att vi har ju ett stort antal sötningsmedel på marknaden. Då, att alla de här är välundersökta och har bedömts som säkra. Och användningen är ju dessutom noga reglerad. Och de studier som har gjorts för att garantera säkerheten för de här sötningsmedlen, de är väldigt omfattande. Men det riktas, själva undersökningarna görs ju då på djur och celler och människor. Men den här studien är nog helt nytt, kan man väl säga. Att man istället för att titta på effekten på djuret, så att säga, eller på människan, då, så tittar man på effekt på bakterier. Och sen får man då en effekt via bakterierna, så att säga. Så det här är nog väldigt nytt, men givetvis otroligt intressanta resultat. Mm. Är det en studie som ska tas på högsta allvar? Ska vi bli oroliga nu, vi som konsumerar mycket lightprodukter? Jag skulle vilja säga så här, att man ska ta studien på största allvar, men man ska inte som konsument oroa sig. För att visserligen är den här studien publicerad och en tidskrift som har ett väldigt högt vetenskapligt anseende, men det är ju som i och med att vi har så otroligt omfattande dokumentation sen tidigare på att de här sötningsmedlen är säkra, så behöver man ju utvärdera den här studien mer ingående och även med andra studier då, så att säga, bekräfta att det här verkligen stämmer. Men att absolut, det är otroligt viktigt, men det är ju ett helt nytt fält, kan man säga, så att det behöver sättas till. Och i Livsmedelsverket så har vi redan tagit upp kontakter med vårt europeiska livsmedelsverk som bedömer och godkänner alla tillsatser och önskar då förstås att de har en omfattande vetenskaplig expertis att de tar tag i det här och tittar på den här studien. Då ser vi fram emot lite mer konkreta resultat av den. Tack för att vi fick störa dig på morgonen. Jaha, tack så mycket.